jord, höge fjäll och fagre tindar, sus i skog av svalvindar, sång av hell som fäll i fjord. Ottra smyg kring li och lundar, speglar not och himmel av, fram och stundar ifrån höghejnet i hav. Sefisdal, dar och gränd, tun och tre och grön änger, bäcken ner från fjäll sig slänger, tjåkor fagert åkern sänd. Heder rudde dessa bollar, sätte bo och byggde hus, mellom kollar flogen sång mot stein och grus. Vi befinner oss i Valle, Ostagders fylke i södra Norge. Här flyter Otterån fram genom Setesdalen, trakter med ålderdomlig kultur, där gamla sedvänjor hålls i helgd och bygdedräkten är i flitigt bruk. Boskapsskötsel och skogsbruk är huvudnäringar i Setesdalen, men åkerjorden ger också lön för brukarens möda. På flera ställen använder man ännu den primitiva gamla slagan vid tröskningen. Varje gård har sin kvarn. Aveln omhuldas i dessa trakter. Hemslöjden här är vida berömd och av fårens ull blir så småningom den vackra och karakteristiska bygdedräktens olika plagg. Silversmidet står också högt i Setesdalen. Vi är här på besök hos Knut Helle, en känd och skicklig silversmed. En äkta Setesdalsbrud bär alltid krona. Lördagen kommer. Felan hämtas fram. Unga och gamla samlas på backen och i den ljusa sommarkvällen går dansen med klang och kläm ända tills en ny dag bryter in. Här är det gamla tingshuset i Valle. Vid skampålen har i forna tider mången setesdaling stått fängslad, de laglydiga till spott och spe. Källberg i Valle är ett kärt motiv för många målare. I de långa vinterkvällarna kommer slöjdkniven ofta fram. Setesdalens träsnideri är som silversmidet vida känt.
Det är som vi här kan se inte bara manfolk som sysslar med silversmide i Setesdalen. Setesdalsdockorna är vackra och välgjorda och står högt i pris. Setesdalsbon, Setesdölen kallad, är kraftig, intelligent och livlig med friska tänder och nordiskt ljusa lockar. Den poetiska och musikaliska begåvningen är anmärkningsvärt allmän här i trakterna. Alla Setesdalsflickor har en vacker gång, måste förresten ha det för dräktens skull. Lägg märke till svajet i den vida kjolen. Mera handaslöjd, Gunnar Röstad, en känd fiolmakare i arbete på ett praktinstrument. Ända långt in på 1800-talet var Setesdalen en undangömd och avstängd dal med primitiva vägförbindelser. Den så kallade Bycklestigen här ger på sitt sätt förklaringen till att gamla bruk och sedvänjor oberörda kunnat leva kvar i Setesdalen ända till nyaste tid. Nu leder en allmän landsväg från Kristiansand till Byckle och vidare uppåt dalen. Vid Byckle kyrka slutar vår bildvandring i Norges vackra Setesdal.